Okej. Här kommer en låt som tog sin början som en cover. Och sen så gjordes det en cover på den låten som jag sen gör en cover tillbaks på, kan man ungefär säga, om ni får ihop det. Jag vet inte. Men till min hjälp så behöver jag... Hej. Kort du är. Här kommer något som heter Magdalena. Tack så mycket, Tracy.